Hejsan hejsan allihopa, Marcus här. Idag är det måndag och vi kör ett nytt avsnitt av Monday Morning Hustle! Gött att det är måndag igen och nu är lite ringrostig fortfarande efter en liten förkylning som hänger kvar. Men låt ingenting stoppa er, det är bara att köra på och låta fighten gå stenhårt. Nu slocknar lampan för oss idag. Idag ska vi prata om att ta saker du riktigt mycket hatar och gör någonting till det positiva. Det kan vara vad som helst. Du kan till exempel vara förbannad på att du är tjock. Du kan till exempel vara förbannad på att du har fått stora räkningar. Du kan vara förbannad på att folk slår djur. Det du hatar mest av allt, låt det vara ditt bränsle. Oavsett vad du vill försöka lyckas med. För att tar du detta hatet och gör till någonting positivt, så kommer det bli riktigt bra. För att det vi hatar och det vi tycker är riktigt dåligt, det får vi oftast att bli väldigt bra när vi har en passion bakom. Och det är just passion vi behöver. För får du passion av någonting och du låter hatet jobbar tillsammans med din passion, så kommer du få framgång i det du vill uppnå. Så att jag uppmanar folk att vara passionerade ofta. Och jag har pratat om det i ett av mina första inlägg när jag gjorde mina 30 dagar. Om passion, varför det är viktigt. Men nu ska vi inte prata om just passionen. Utan nu vill jag att när ni har någonting inom er som ni vill göra. Och ni känner det släpper inte riktigt. Sätt upp en bild på ditt kylskåp, på din motivationsvägg, i din kalender. Någonstans där du tittar väldigt ofta varje dag och flera gånger om dagen kanske till och med. Där ska du sätta en bild som motiverar dig och gör dig riktigt arg. För varje gång du får den här bränslet om att du blir arg, vänd på det, fokusera på dina problem och attackera dem då och slå skiten ur ditt problem. För att då kommer du få då kommer det lösa upp sig och lyckas. Jag lovar dig de kallar det anger management många. Go ahead, be angry, go the, bli galen, bara gör det. Nu höll det på att komma ut en riktig groda. Eat your frog, som man säger. När du blir förbannad på någonting, ta den ilskan, vänd det till något positivt, slå i sönder det problemet du har framför dig, så lovar jag att det kommer att lösa sig. Så ta även de negativa sidorna och gör dem positiva. Jag tackar så hemskt mycket för att du tittar på mitt Monday Morning Hustle. Jag kommer fortsätta leverera detta till dig på måndagar så att du får rätt motivation, en rätt nöt att knäcka för resten av veckan. Och jag hoppas att du tittar på mig nästa måndag igen. Tack så hemskt mycket. Gilla, dela, kommentera, så hörs vi nästa måndag. Ha det rätt. Hej!